Gal Gunnar TV. Simply the best. Förtroendet för Socialdemokraternas partiledare Håkan Juholt rasar. Det visar en Novusundersökning som är gjord för TV4-nyheterna idag. 6 av 10 tillfrågade svarar att lägenhetsaffären har påverkat förtroendet för Håkan Juholt negativt. De senaste 2 veckorna har varit milt sagt tuffa för den nya socialdemokratiska partiledaren. Först skuggbudgeten som möttes av vilda protester i riksdagsgruppen och fick göras om. Och så avslöjandet att riksdagen betalat hela hans lägenhet i Stockholm trots att han var sambo och egentligen bara hade rätt till halva hyran. Jag har inte undanhållit någonting. Sa han igår, men 60% av 1000 tillfrågade idag anser att lägenhetsaffären påverkat förtroendet för honom negativt. Idag betalade Juholt in 130 000 av de 160 000 han fått ut för mycket och resten ska dras på nästa lön. Men Riksenheten mot korruption beslöt ändå idag att man ska utreda om det kan röra sig om brott. Ja, man kan säga, om någon begär att få ut ett bidrag mot rätta förhållandet så kan det ju vara bedrägeri. En helt ovetenskaplig enkät ute på gatan pekar på att förtroendet för Håkan Juholt inte är så högt just nu. Mitt förtroende? Oh, jag hörde att han hade blåst oss på massa pengar. 160 000 eller något sånt. Alltså det var riktigt dåligt. Riktigt dåligt att, att de har misskött det så länge. Att det har hunnit bli 160 000 och att han inte har tagit reda på fakta om det. Jag tycker att han gjorde fulla saker. Det får man inte göra. Så här ska jag inte tillåta. Jag tror att det här måste, han måste få straff för det. Nej, jag tycker han har visat jättedåligt omdöme på den här korta tiden. I våras när han var nytillträdd var det 24%, nästan en fjärdedel, som hade stort eller mycket stort förtroende för Håkan Juholt. 36% hade litet förtroende. Nu ser bilden annorlunda ut. Över hälften, 52%, har litet eller mycket litet förtroende och andelen positiva har sjunkit till 19%. Jag hoppas han får avgå. Det var hårt. Varför det? Varför? För att jag tycker har man den positionen i Sverige och företräder de människorna som han företräder, då ska man inte göra som han har gjort. Vad säger du? Ja, jag tänker på det som hände med Mona och hennes drevet som gick mot henne. Då blir det nog svårt att klara sig ur den här knepen.